Hellenius hörna har rullat igång med en ny säsong, fullspäckad av upptåg och kända gäster. I årets säsong har dock en del förändringar skett i programmet. Den största förändringen är att programmet nu är 1,5 timme, vilket är en förlängning. Utöver det så är det en nästan helt ny studio. Nytt skrivbord, nya stolar till gästerna, snudd på allt har fått ett litet lyft. Större, annat ljus, lite mer mysmys, lite loungeigt, sa David Hellenius inför premiären. Gästerna som får slå sig ned hos Hellenius är minst sagt kända, och inför veckans program verkar det som att Pernilla Wahlgren dyker upp i rutan. Hon är känd för mycket och har redan sin egen show, Wahlgrens värld. Men nu ska hon alltså även gästa David Hellenius. I ett inlägg på Instagram avslöjar Pernilla sin medverkan. Vad händer här då kan man undra? Det får ni se om ni kollar på Hellenius hörna där jag och Ola Forssmed gästar på söndag klockan 20, skriver Pernilla.